Kevin Walker. Falciers. Walker mot Olunga. Olunga nickar ner för Raneghi. Raneghi, Raneghi i mål! Olunga, Raneghi, det kvitterat. Och på något sätt känns det långt. Han kommer hem till. Jävlar var på plats också. Mattias Raneghi, sen IFK har slarvat. El Kabil mot Mattias Bjärsmy. Och den där går fram för Magnus Eriksson! Och returen är 2-1 Djurgården på Mattias Raneghi. Djurgårdens lyckominuter, detta är den 29:e. Folk igen då, med den här frisparken som förstås Kevin Walker ska ta hand om. Här kommer lyftningen bort mot Omar Colley. Det är en skarv som går i mål. Ja visst, det är Mattias Raneghi som styr den där in i mål. Kvitterat för Djurgården. Raneghi slår till mot sin gamla klubb. Där gör vi det skallningsförsöket. Berntsen mot Moon. Moon stormar fram. Halva Djurgårdslaget gör detsamma. Här inne fanns Sam Johnson och här är Raneghi! Och där är skottet till 3-0. Han lämnade Malmö FF. Stegar fram mot Otto Martler. Här kommer Raneghi. Och så gör han mål. Och det är 2-0 Djurgården. Säker straff. Och så här glad blir Raneghi. Tappade farten också. Kunde gått på eget avslut. Framförallt behållt farten och försökt hitta de två Norrköpingsspelarna som kom på djupet. Mayembele istället. Ja, den där är bra! In mot Raneghi! Och det är utjämnat! 45 minuter spelat när Mattias Raneghi blir helt frispelad där inne. Onto their feet and there with a bit of confidence. And at the moment you have to say if Watford scores, what we said in the first half, the point Watford could have scored early on. If they did, QPR really under pressure. But they're going for it again, Watford, and QPR are struggling. Ekstrand floats the ball in, Raneghi on the turn, scores! In front of the Watford end of the ground! Richard Dunn couldn't get close enough, held him off! A Pasquale, anche se ci sarà il codipensi, Pasquale, morbido al centro, occhio a questa sponda, Raneghi! Il vantaggio dell'Udinese, il primo gol in campionato nella nostra Serie A! Utan han har också gjort sidledsförflyttningen i rörelsen. Liten patentare från Larsson. Ricardinho. Och då kom, där kom ju Hamad in i banan. Bakom Elfsborgs försvaret.
Simon Tern mer delaktig. Ricardinho. Och så in mot Ranegi.